Det här är bland de största ladugårdarna jag har sett. Här har ju stått fullt med djur här inne. Och det är groteskt stort alltså. Kommer inte jag prata så mycket i den här filmen, utan jag låter bilderna tala för sig själv. Se där. Man går höger där borta. Då kommer man in i den där byggnaden. Jag tänkte vi ska se om det går att komma in dit. Står en gammal vagn och grejer. Ja, häftigt. 1903 stod det på byggnaden. Och den var ju byggd av sån här slaggsten. Jag vet inte om det har varit någon slags lösdrift det här eller någonting. Det här är liksom... Det börjar rasa där. Jag tror jag har ficklampan med mig. Oj, kolla där borta. Jag vet inte om jag ser. Där. Kolsvart där inne. Tänkte vi ska försöka gå dit. Kolla. En gammal stege och grejer. Den här vagnen var ju lite cool. Det är nog räls den går på där. Jäklar. Här klädskåp. Det kan ha varit en stor gård här. Många anställda. Hallå? Hallå? Jesus. Han har haft djur här inne också. Åh, det knakade där taket. Han har haft några djur. Det är klädskåp. Kolla väggarna. Helt coolt. Vad har de haft några kaniner kanske? Vet inte. Jag tror inte man kommer så långt här. Det är fullt med bråte. Ni ser hur långt bort där. Det är typ ända där borta. Ja. Jag tror man har haft. Ja, här är någon säd. Vi ska gå på utsidan. På vänster.
försöka hitta tillbaks. Alltså här ser man ju stort där, alltså det är ju, fränt alltså. Men den här ligger helt och hållet öde. Det är ingen som brukar den här. Var det här man kunde gå? Ja, det var det. Jag stod och lyste med ficklampan där inne i korridoren. Det är ju den här byggnaden. Jävligt maffig alltså. Jag gick och kollade här lite grann. Jag tror att de använder de här när de fodrar djuren. För om det har legat hö där uppe så har han kört den här vagnen dit. Och så har han fyllt på hö där. Och sen har han kört utan. Dit, nu skiner solen. Kört han dit och tömt ner det. Samma sak där. Lasta i hö där. Putta ut den. Och släppte på det där. Den här vagnen har liksom ramlat ner. Den ligger här. Ett hjul och grejen. Så jag tror att den här gården har varit jävligt stor en gång i tiden. Vad är det där för någonting? Jag måste kolla. Här var bara bräder. Jag trodde det var några remmar. Drivremmar. Men det var det ju inte. Ja. Där inne är det ett creep alltså. Längst in. Ja. Det är väl kul att hitta sånt här när man minst anar det. Det är byggt på sten. Jag undrar om jag kommer upp där. Det måste vi kolla. Det går en platå där uppe. Jag fortsätter där. Det är ingen steg upp någonstans heller. Nej. Man har säkert gått in från den där vägen. Du har några dörrar där. Rätt mycket halm som ligger kvar här. Nej, häftigt ställe alltså. Thank you.